det är solsken och det är Jakobsdagar och vad är väl bättre då än att samlas i rekryteringens tecken. No siis tänään me tarvitaan sellaisia tekijöitä, jotka ovat ylpeitä heidän työstään. Meillä on ollut tosi hyvä päivä täällä tänään, meillä on ollut kivaa, on ollut paljon ihmisiä. Ja kyllä täytyy sanoa, että ollaan me vissiin muutama potentiaalinenkin täältä löydetty. Meillä on vähän avoimia paikkoja auki, niin toivotaan, että hakemuksia tulee. Så fantastiskt den här kombon när man har den här motiverade studerande. Det finns en stöttande arbetsplats och arbetsgivare och sen kunniga människor ute i regionen som kan lära dem ett yrke. Jag trodde inte att det fanns en så hög kvalitet som R&D som man kunde göra i Jeppis. Jag trodde att jag skulle måste lämna Helsingfors för att få ett så här bra jobb där jag faktiskt får använda kunskaper som jag har lärt mig i skola och bygga vidare på karriären faktiskt. Jakobstad är det bästa stället i världen att bygga båtar på.